Det har stormat en hel del kring hockeyproffset Marcus Nilsson den senaste tiden. Och anledningen är att han har återvänt till Djurgården efter att ha lämnat klubben år 2012 då han och klubben inte kom överens och hamnade i en tvist i Arbetsdomstolen. Men jag har nu begett mig till den nya klubbadressen för att se hur han ser på saken. Nej, för mig var det inget, alltså det har aldrig varit någon hard feelings mellan mig och klubben så, utan jag ville jättegärna tillbaka. Jag ringde och frågade om de var intresserade och sen när jag var tillbaka en vecka liksom. Många har ju sagt att de har klippt sina säsongskort och så. Hur känns det? Ja, det är klart. Jag funderade på det innan liksom allting var klart och så. Men nu känns det som vi hade en supporterträff och sen... det är inte så mycket mer jag kan säga och göra eller, utanför själva hockeyn. Utan nu är det hockeyn som gäller. Du drar många så här hockeyklyschor, man tänker på hockeyn och så. Men någonstans så måste det ju... Man kan väl inte stänga av helt? Jag är bra på klyschor så jag tänker köra dem. Nej, men stänga av helt, jag vet inte. Men det är just när det är runt liksom match, då är det full fokusering på det. Man måste stänga av allting annat. Liksom. Ja, jag hoppas att den biten är över snart och det lugnar ner sig så allt blir som vanligt igen.